jag ser. Fina grejer. Riktigt fina grejer. När ciggen är slut, du har alltid lika gott med en god bärs. Åh. Det här måste ni tåla, kvinnor. Ja, men det är ju tråkiga med att Cissi lämnar mig. Hon blev ensam i många, många år. De jävla skitungarna inne i huset, alltså, de klagar. När jag försöker laga korvstroganoff till dem. Och de bara ser det smaka ruttet skit. Åh, fan Cissi! I'm gonna go.